Kan du inte få nog av roligare TV? I Kanal 5 Play stora arkiv kan du återvinna dina gamla favoriter. Välkomna till lite dygnet runt, hur ofta du själv vill. Så, låt dem inte ligga och skräpa och samla damm. Välj och vraka bland alla våra sköna program. Gå in nu på kanal5play.se för att återvinna en hit.